Och vi hittar två stycken glada besökare som är med oss här idag. Välkomna. Tack. Vad heter ni? Amanda. Linus. Amanda och Linus, vad trevligt. Vad fick er att komma och besöka Textile Fashion Center Day idag? Jag såg faktiskt att det var öppet på internet idag. Mm. Jag minns inte exakt vart, det kanske var Facebook. Mm. Ni bor här i Borås? Jajamän. Ja, härligt. Och vad har ni hunnit göra hittills då? Vi har precis kommit hit. Vi gick raka vägen in hit och så såg vi den jackan där borta. Ja. Tyckte det känns hur det är jättemycket som är så jävla spännande här. Mm. Har ni varit inne i Textile Fashion Center tidigare? Ja, jag har jobbat. Har jobbat här. Mm. Ja, men vad härligt. Vad tycker ni om det som ni har hunnit uppleva hittills då? Nu har jättefint. Vad tycker ni om den nya ombyggnationen? Det är mer öppet känns det. Ja, mycket öppenare. Ja. Mycket ljusare också, tror jag. Mm. Ja, men verkligen. Håller med. Finns det något som har, nu har ni i och för sig inte hunnit vara här så länge, men är det något som har imponerat på er lite extra av det lilla som ni har hunnit se? Stolen imponerar mig väldigt mycket. Det är nästan allt har imponerat på mig hittills. Jag älskar ju allt som är olikt. Ja, det är lite normala. Ja, men vad härligt. Tack så jättemycket för att jag fick ställa lite frågor till dig. Ja, självklart. Fortsätt trevlig dag. Detsamma. Tackar.